Vi ser till så att stranden och parken här är fin och ren. Vad jag gör här är att klippa ner buskar, köra det vidare till tippen för att sedan slänga det. Jag jobbar i 3 veckor, från 8 till 2. Det bästa med det här jobbet är att man får vara utomhus och arbeta med sin kompis. Ja, men att man bidrar och hjälper till. Det är bra för att då kan man samla in sina egna pengar för att sedan kunna köpa det man vill. Och få det att se fint ut. Och alla uppskattar det väldigt mycket som är här. Vilket är väldigt kul.